fri hyressättning vid nyproduktion. Ja, det är ett av löftena som Socialdemokraterna, Centerpartiet, Miljöpartiet och Liberalerna kommit överens om i januariavtalet. Men förslaget har väckt starka känslor. Varför och hur skulle den här förändringen påverka ungdomar? Läget har undersökt saken. Jag heter Simon Safari och är regionordförande på Hyresgästföreningen Region Stockholm. Idag förhandlas hyran mellan parterna på hyresmarknaden så att en lägenhet med liknande läge, liknande storlek och med liknande planlösning kommer ha en liknande hyra. Marknadshyror innebär att hyresvärden själv sätter priserna och enligt förespråkarna kan det här göra det mer attraktivt att bygga nytt. Men på Hyresgästföreningen i Stockholm är man skeptisk till januaripartiernas löfte. Det kommer inte sluta med marknadshyra eller fri hyressättning i nyproduktion. Det är så man börjar i nyproduktion, sen blir det hela beståndet. Då försvinner vår förhandlingsrätt till att börja med. Och då i ett samhälle som vi har bostadsbrist, då kommer tvinga alla faktiskt mer eller mindre använda hela sin disponibla inkomst för att betala hyra. Vi jämför oss med de länder som har infört marknadshyra, bland annat England. Det kommer inte generera nya bostäder. Det kommer skapa segregation. Men det är inte alla som håller med. Januaripartiets förslag har stöd från bland annat Moderata ungdomsförbundet. I en skriftlig kommentar till läget säger förbundsordförande Matilda Ekeblad: idag tvingas många unga fastna i bostadssituationer med dyra andrahandskontrakt som kanske bara gäller i några månader för att marknaden ser ut som den gör. Marknadshyror skulle göra det mer attraktivt att bygga hyresrätter, vilket förhoppningsvis tillgängliggör förstahandskontrakt och minskar höga hyror i andra hand. Ung Vänster är dock skeptiska till förslaget. Vi är emot marknadshyror av flera anledningar egentligen. Men en ganska stark anledning till det är ju att marknadshyrorna skulle leda till att hyrorna höjs otroligt mycket. Och nästan allra mest i vad man kallar för attraktiva bostadsområden. Så. Och det bidrar till en otrolig bostadssegregation. Där vi får områden där bara de rika har råd att bo. Men också att det skulle saker som att det drar undan mattan på så drömde mattan under fötterna på så hyresgästernas organisering. Alltså man kan kringgå med exempelvis så hyresrättsföreningen i förhandlingarna. Och det kan också leda till följdförsämringar såsom sämre avtal, sämre underhåll av lägenheterna och så vidare. Den 31 maj presenteras resultatet från den statliga utredning som kan komma att avgöra framtiden för svensk hyressättning.